Vi tycker inte att det är bra. Det kränker den personliga integriteten att man behöver göra det. Nu när flera kommuner begär utdrag ur belastningsregistret kommer kritik från Kommunal. De anser att den personliga integriteten väger tyngre än rätten för kommunen att kunna se ens bakgrund. Men det anser inte all personal är ett problem. Jag tar det inget personligt. Det är ju... Vi ska ju hem till andra, så det är mer för deras säkerhet. Liksom. Man ska ju veta vilka man anställer. Då kanske brukarna också vet om att man inte anställer vem som helst heller. Jag kan förstå att man som personal tycker att det är bra. Men det är också så att det blir en falsk trygghet.